Gruppskrivning 2. Eleverna ska skriva en gemensam berättelse för att visa vad de har förstått kring ett avsnitt som studerats. Det kan till exempel vara en historisk epok, en speciell miljö, ett fenomen. Eleverna arbetar individuellt med att komma på en person som ska ingå i berättelsen. Var och en av er ska nu hitta på en person som ska ingå i berättelsen. Vad tycker ni vi ska ha med om varje person? Eleverna föreslår och tillsammans diskuterar man vad man ska ha med om de påhittade personerna. Det kan vara saker som namn, ålder, intressen, egenskaper och så vidare. Okej, då skriver ni allihop ner vad er person heter, hur han eller hon ser ut, egenskaper, intressen och så vidare. Eleverna placeras sedan i grupper om 4, där de presenterar sin person och diskuterar den gemensamma berättelsen som man ska skriva. När ni nu har presenterat personerna för varandra vill jag att ni diskuterar var berättelsen ska utspela sig, hur det ser ut på platsen, vad som finns där och så vidare. Eleverna försöker sedan individuellt fundera över och komma på intriger för berättelsen. Tänk nu på att försöka komma på en intrig som gör det möjligt för gruppen att använda er av de faktakunskaper som ni har lärt er inom det här området. Eleverna sätter sig sedan åter i grupper och berättar om sina idéer till intriger. Gruppen bestämmer sig för en intrig som de sedan utvecklar till en berättelse som utspelar sig på den bestämda platsen och innehåller alla karaktärerna. Innan eleverna börjar skriva är det bra om ni tillsammans i klassen diskuterar vilka kriterier ni tycker ska gälla för ett lyckat resultat. Både för att få en bra text men också för att motsvara kravet på ämnesinnehåll. Lista kriterierna så att eleverna har något att förhålla sig till längre fram. Man kan också göra så att varje elev använder sig av personerna och valfri intrig och skriver varsin berättelse. I det senare fallet är det viktigt att gruppen hålls ihop och ger varandra kamratrespons utifrån uppsatta kriterier.